Riktigt så här ser ju förstås inte cirkulationen ut i en människas kropp, men jag tänkte använda mig av den här illustrationen för att kort gå igenom blodets resa genom kroppen. Låt oss börja med det syrefattiga blod som kommer in i hjärtat via de två stora hålvenerna. Vena cava superior och vena cava inferior. De här två stora hålvenerna tömmer sig i hjärtats högra förmak. Ett annat ord för förmak är atrium. När höger förmak drar ihop sig, eller kontraherar som man säger, så trycks blodet ner i hjärtats högra kammare. Ett annat ord för kammare är ventrikel. För att förhindra att blodet strömmar åt fel riktning så finns här en så kallad hjärtklaff. Och den klaffen som finns här mellan höger förmak och höger kammare kallas för tricuspidalklaffen eller tresegelklaffen. Och när höger kammare drar ihop sig så pumpas blodet ut i lungartärerna. Och normalt sett så förknippar vi ju artärer med syrerikt blod, men här har vi alltså kroppens enda artärer som faktiskt innehåller syrefattigt blod. Här finner vi också lungartärklaffen eller pulmonalisklaffen. Lungartärerna transporterar blodet till vardera lunga. De här lungartärerna förgrenar sig till små, tunna, fina kapillärer som möjliggör ett gasutbyte. Hur det här gasutbytet går till går jag igenom i min video som heter Röda blodkroppar och gasutbytet. Det syrefattiga blodet lämnar koldioxid i lungorna som vi andas ut. Istället så binds syrgas till de röda blodkropparna. Och blodet har nu alltså blivit syrerikt. Det syrerika blodet transporteras sedan via lungvenerna till hjärtats vänstra förmak. Sedan genom mitralisklaffen till hjärtats vänstra kammare. När vänster kammare drar ihop sig så pumpas blodet ut genom aortaklaffen till den stora kroppspulsådern, aortan. Aortan förgrenar sig och fördelar det syrerika blodet till kroppens alla vävnader. Precis som i lungorna så förgrenar sig artärerna och blir tunnare och bildar ett kapillärnätverk. De här tunna kapillärerna gör det möjligt för kroppens alla vävnader att ge ifrån sig koldioxid och ta upp syre. De här kapillärerna som jag ritat upp här återfinns alltså i hela kroppen, i kroppens alla organ och vävnader. Till exempel hjärna, hjärta, lever, njurar, hud. Och de här kapillärerna bildar vener som sedan transporterar det syrefattiga blodet tillbaka till hjärtats högra förmak. Nu när vi kikat på blodomloppet så kanske du är sugen på en liten paus. Men faktum är att hjärtat aldrig tar en enda paus. Om vi tänker att hjärtat slår i 70 slag i minuten så innebär det 100 000 hjärtslag på ett dygn. Eller 35 miljarder hjärtslag på ett år. Så om du behöver en paus så kan du passa på att jogga, springa eller utföra någon annan fysisk aktivitet eftersom det är vad hjärtat mår bra av